älskade Skåne. Åh shit, det är så, oj vilken sol. Det är så sjuk känsla att vara i Sverige igen. Det var liksom här jag lämnade sist hos familjen och nu är jag tillbaka. Wow, wow, wow. Älskling, ja. Vi ska tydligen göra vloggar på svenska nu. Det känns skitkonstigt på svenska. Och det känns konstigt att inte ha någon mask. Och vi är hungriga. Vi är hungriga. Så ja. Vet ni vad vi har haft craving på så länge? Så vi sa att det första vi gör när vi kommer till Sverige, det är att åka till Max. Alltså, jag har längtat. Max hamburgare. Oh my god. Hur bra känns det? I have no words. This is amazing. Jag är inte svenska. Jag är svenska nu. Jag finner inga ord. Det är så gott. God morgon från Österlen. Här har jag spenderat x antal somrar som liten. Så det här är helt fantastiskt att få vara tillbaka. Jag ska visa hur det ser ut. Och jag ska även nu så här på morgonkvisten nämna att den här videon är i ett betalt samarbete med Viker. Som är en otroligt häftig planeringsplattform för weekends och roadtrips i Sverige. Och jag kommer berätta mer om den och varför jag använder den och hur den funkar lite senare i video. Men kolla in det här. Andreas trodde inte på mig när jag sa att det finns många vackra vita sandstränder i. Okej, du kanske hade rätt då. Nice. Skåne levererar än så länge. Älskling. Här är det. Vi började byta plats och jag ville bara köra ett snabbstopp på vägen. Men jag ser att det är stängt. Men det här är en svensk vingård. Och det tycker jag var lite intressant. Vi har ju varit på alla miljoner vingårdar och champagnegårdar eller det känns som. Så jag ville bara svänga förbi och se hur den här ser ut. Den är så vacker. Jag har aldrig testat svansvin. Har du testat svansvin? Kommentera. Det hade varit så kul att få komma på vinprovningar. Men tyvärr är det stängt. Väktaren kommer ut här och blev jättearg för att jag filmade. Så att jag kan inte använda den filmen. För det stod tydligen stora förbudsskyltar. Det missade jag. Men man kan ringa och boka tid för att få käka lunch här. Och få testa vinerna. Och sen kan man även få en guidad tur och liksom vinprovningar och sånt där. Men på grund av corona så har de inte det öppet. Tyvärr. Alltså det är så vackert här. Det känns inte som att jag är i Sverige överhuvudtaget. Det är helt sjukt. Och idag så ska vi sätta oss nu på morgonen. Och vi ska sitta och planera våran reserut. Och dessutom med hjälp av världens häftigaste planeringsverktyg. Så nu promenad, sen kaffe och planering. Okej älskling. Okej älskling. Nu har vi landat i Sverige.
Äntligen. Äntligen, det är fan varit stressigt alltså. Jag är helt slut, jag är helt färdig. Alltså jag är så trött på att köra bil just nu känner jag. Men vi är ju liksom inte ens i närheten av färdig. Nej, absolut inte. Färdigkörda. Nu ska vi ju börja utforska hela Sverige. Ja. Men det ska fortfarande bli jättespännande att göra det. Men det har varit slitigt att köra så här mycket. Och jag har lovat att jag ska visa dig södra Sveriges guldkorn eftersom att han inte tror på att vi har vackra stränder. Så du såg stranden jag är uppvuxen på, typ Borrbystrand, den har du sett. Den tyckte du var magisk. Men vi har några till som vi ska planera in här i besök och lite så. Och det här är faktiskt rätt kul för att vi, vart var det? San Sebastian var det. I Spanien. Vi var lite på Picalurven och... Ja, då kommer det bra idéer. Ja, precis. Då kom vi på en bra applikationsidé. Ja, det är ju du som har gjort det här hästjobbet varje nytt ställe vi kommer till. Så jag är med så här, vi går dit och så ser vi vad vi hittar. Medan han är så här, nej men vi måste ju se vad vi ska se. Och jag orkar aldrig göra den researchen, jag tycker det är jättejobbigt. Och då sa jag, det hade varit så bra om man hade en app där man liksom kan se gräddhyllan av vad man behöver upptäcka liksom. Och sen några dagar senare så bara pling plong så dimper in ett mail till mig med en samarbetsförfrågan av ett företag som heter Viker som precis har gjort det här. En planeringsplattform för Sveriges guldkorn och liksom weekends och roadtrips. Så det är jättekul. Så vi tänkte att vi skulle använda deras plattform och göra våran rutt nu i södra Sverige framförallt. Och sen gör vi en ny för norra och mellersta Sverige när det är väl i dags så att säga. Ja, vår idé kom till verklighet väldigt fort. Det var bara inte vi som gjorde den. Nej men precis. Vi ska se, vi ska logga in här nu på hemsidan. Och sen så ska vi se, det finns ju massa olika liksom typer av filtreringsverktyg som vi kan göra här. Men nu vill vi ju liksom se fina vyer. Ja. Undrar om det finns något annat kul. Det här är så perfekt. Att kunna filtrera in precis vad man vill ha. Badplatser, sevärdheter, aktivitet, upplevelser och så vidare. Alltså det finns så mycket. Det här är så coolt. Det här gör ju våran resa så mycket enklare. Och framförallt att hitta de här guldkornen som vi har liksom behövt jobba jättehårt för förut för att få tag på. Ja men hit ska vi åka. Den här stranden ska vi åka till. Okej. Så den drar vi över. Så den får med i planeringen. Och så ska vi se vad det finns mer här då. Det finns ett vattenfall i Skåne, älskling. I Skåne? Det finns ett vattenfall i Skåne. Nej. Älskling, Skåne är platt. Det finns inga vattenfall i Skåne. Det står här att det finns ett vattenfall i Skåne. Kolla här, vi måste åka till det här vattenfallet i Skåne. Om då drar du bara in den där? Ja. Ja men perfekt. Kolla, nu ligger den här i ordningen på planeringen. Och sen... Nice! Ja. Wow, här står det precis avstånd, hur lång tid och allting. Ja, så kan vi då lägga in så här, okej, om vi nu ska köra det här på typ en dag, säg. Så den här stranden besöker vi typ en timme. Och sen åker vi till vattenfallet. Och så typ 2 timmar där, för där vill vi filma och fota lite, tror jag. Och sen drar vi ner till Skanör. Eller Falsterbo. Nu gör vi den här planeringen på datorn också. Man kan göra den på telefonen. Men riktigt läcker layout på planeraren liksom. Ja men visst är den cool? Ja. Fattar mycket tid du sparar nu. Ja. Det är liksom, jag har ju bara åkt med. Men det här är vad jag har letat efter så länge. Ja, grymt. Men älskling, känns det som att vi är klara med södra Sverige? Ja. Vi har några stopp här. Då kör vi! Bra, let's go! Okej, då ska vi se. Då startar vi navigering till första stoppet. Sådär. Då kör vi.
här är det stora vattenfallet. Ja! Jävlar. Ja, tror eller ej, men Skåne har ett vattenfall. Och ett stort vattenfall. Nej, nu överdriver han. Men Skåne har ett vattenfall och det var väldigt fint. För att vara Skåne, med tanke på att Skåne är väldigt platt. Nej, men det var kul att så se. Trodde jag inte ens att jag trodde att det här var fejk, att det inte fanns överhuvudtaget. Exakt. Du trodde inte att det fanns långa vita stränder, du trodde inte att det fanns ett vattenfall. Och det fanns det! Så nu har vi bevisat det. Ja, men det var kul att se. Nu ska vi ta ett foto. Och sen så ska vi åka vidare neråt mot Falsterbohållet. Där. Äntligen ska jag få använda mitt satskort. Fast jag är i Malmö. Så gud vad hem. Jag har saknat det här stället. Där bodde jag. Så jag ska hämta paket i Malmö. Och vi kommer in och vi ska till Happy Candy. Och jag vill gå in och hämta ett paket. Är du svensk och du har varit utomlands länge så vet du exakt vad jag känner just nu. Du kommer inte komma härifrån, älskling. Det här måste ju vara flera hundra sorter alltså. Ja, jag måste plocka lite godis. Bra. Lyxen med att bo i en van är att man kan ta sin van och parkera den typ på sina vänners uppfart, nästan. God morgon, gänget! Vännerna också, vännernas ungar. Och så kan man låna vännernas barn. Ja. Macy och Mio, ska ni stå ut med oss? Va? Vi har gjort en jättelång lista på vad vi behöver ha gjort i världen. Vi ska städa, nu får du börja jobba. Diska, fixa toaletterna. Då går jag till pengarna. Jag har jobbat. Sara drar på löprunda, vi är barnvakter. Super! Helt fantastiskt. Skål på det. Får du äta frukost i campinglivsstil? Ja. Fantastiskt. Och du hittar PlayStationet med. Fick jag godkänt för matlagning? Ja, det var ju från din uppfart som jag lämnade Sverige. Ja, Det var liksom... vi köpte de sista sakerna tillsammans på Ja. Ikea och... Så jag är tillbaka här. Ja. Where it all started. Ja, Or ended, det är or jag länge vet sedan inte. det här, tycker jag. Tycker du det har gått fort eller tycker du det har tagit lång tid? Det har gått sjukt fort. Det har gått sjukt fort. Alltså det är nästan ett år, jag fattar inte. Jag tycker det har tagit ganska lång tid som du var här. Men du har ju varit med om så många olika platser så jag kan tänka mig att det går fortare då kanske. Ja, du kan aldrig köra förbi här utan att stanna hos mig, det kan jag ju säga. Nej, det går inte! Alltså de här två. Okej, jag vet att det är jättemånga av er som undrar varför jag säger hemma till typ både Stockholm och Skåne. Men det är faktiskt för att jag har som sagt bott i Skåne. Hela min släkt på pappas sida är här nere och hela min släkt på mammas sida är uppe i Norrland. Så nu kommer vi att lämna Malmö och sen så ska vi upp till lite kusinträff utanför Eslöv och sen ska jag även hälsa på farmor och farfar. Och sen börjar vi röra oss mer uppåt mot Stockholm, men inte än. Så att nu över till kusinerna. Hej snuttan! Är det Sverige-middag här? Va? Grillmaster. Ja, precis. Så svettig tog Hallå. Alla. Har ni sett barn? Men vad har du för magiska fingrar? Var hittade du den? Den satt i min bil. Alltså, Ja. kolla!
Lille vän. Jag tror vi har fått ett nytt husdjur. Ja, det vart ingen hund. Det var ingen hund. Det vart en fågel. Ja, lille fågel. Lille kompis. Är du lille kompis? Nej men den är ju så söt så att jag dör. Den behöver vatten den. Jag visste vi skulle bli 3 i familjen till slut. Va? Förlorade ditt barn? Jag förlorade mitt liv. Men han fick komma hem till sina riktiga föräldrar. Ja. Så jag tror nog att både han och jag är lyckligast. Så, Jag bara, men vad gör vi med den här fågeln? Den lämnar inte hans sida. Den testade ju att flyga iväg och så kom den ju liksom tillbaka. Och landade på han igen och bara, nej, här var det tryggt och bra. Oj, nej men älsklingen. Nej men. Nej. Men du är mamma nu. ja, det var en fågel. Ja, den var så söt när den flög tillbaka. Den tog att flyga iväg och så bara, nej, så flög den tillbaka och satte sig på min Jävla axel. gullig. Ja, det var Så, mysigt. Nu har vi gjort dagens tjänst i djurlivet. Ja, nu kan vi dricka kaffe. Nu kan vi dricka kaffe. Hallå! Okej, när man... Men hallå, jag blir jätteblöt! När man nu hälsar på sina vänner och släktingar och allting, då får man passa på att tvätta, ta långa duschar och fylla vatten i bilen. Det gick ju bra det där. Nej! Älskling, sluta nu. Jag försöker se till att vi ska komma iväg här. Jag ställer mig i din bil för då kommer det inte spruta vatten. Vad sa du? Oj, nu är det allt. Ja, det är inte jag som ska städa. Det är ett som är säkert. Jag tänker inte torka en droppe av det här kanske. Vi behöver göra en liten omplanering. Vi skulle vilja stanna mycket mer på fler ställen, men Ja, vi har ju vi har fortfarande lite tidspress. Lite tidspress Det faktiskt. känns som hela den här sommaren är typ en stor jävla tidspress. Vi lägger till några dagar i sommaren tycker jag. Kan vi lägga till en månad? Fuli. Fuli. Kan vi lägga in Fuli i kalendern? Så vi får en... Juli, augusti. Juli, fuli, augusti. Ja, juni, juli, Fuli, Just det. augusti. Så att vi får liksom en längre sommar. Någon som är med på den idén. Ja, det här blir skitbra. Älskling, nu vill jag åka och baba. Ja. Vad händer där? Så jag tar med dig din tur. Jag filmar. Så klarade det. Du är så duktig på sånt här, älskling. Vi ska lära oss det här tillsammans. Akroyoga och stå på huvudet och... Det är roligt att ha såna här små grejer och hålla på med liksom, medan man är ute och reser liksom, och ha liksom såna här delmål i träning och grejer. Jag står här och tittar och garvar åt oss att vi filmar. Min släkt har bara, vad fan har hänt med Amanda? Hon filmar hela tiden. Och du har skurit av halva ansiktet ungefär. Ja, det syns så mycket. Nej. Jag paddlade dök, det var jättelångt och tänkte så här, ja men här var det alldeles svart, så jag tänkte här kan man nog dyka. Det kunde man inte. Kunde man inte. Fortfarande grund. Ja, men nu har vi, det här är starten första gången jag testar att stå på huvudet på en supbräda. Så att det går ju framåt, sakta men säkert. Så snart kan vi stå båda två. Inte riktigt än, men learning by doing. God morgon. Nu är vi extremt trötta kan jag säga. Nu känner jag att jag är lite trött på att åka bil och jag är trött på att köra. Och det har varit lite många stopp. Så nu är vi i Helsingborg. Jag har sovit här i natt. Nu ska vi typ väcka mina vänner på deras segelbåt här i Helsingborg. Sen ska vi stanna på lunch i Borås. För att sen avsluta i Gelleråsen där han ska besikta och registrera sin motorcykel inför och köra i 2 dagar.
Alltså vi har typ 8 timmar på vägarna idag med lunchstopp. Ja, efter midsommar så känns det som att det kanske lugnar ner sig lite, kan vi hoppas. Men det är inte alltid roligt att resa igenom Sverige eller Europa heller för den delen. Men det kommer nog bli jättebra och det ska bli jättemysigt att få se Gilda och Bengt i Helsingborg och hoppa ombord på deras segelbåt och sen så kör vi. Älskling, är du taggad på långkörning? Alltså jag är så trött. Nej, jag är inte taggad. Älskling, nu får du se Tropical Beach i Helsingborg. Ja. Du får en riktig Skåne-sightseeing av mig. Men alltså jag är så imponerad över Skåne än så länge. Ja. Med Kolla vad hur nice. fint och det ser liksom ut som att det är utomlands. Det är som utomlands, ja. Ja, det är supernice. Ja, Skåne har överraskat dig, va? Ja, verkligen. Mm. Men tyvärr, det här är ju the bitter end ändå. Nu ska vi lämna Skåne. Vet du vad det bästa är? Nej. Det bästa är att när vi ska ner i Europa igen så måste vi passera Skåne. Precis. Nu får vi käka frukost. Ja. Här har vi han. Mannen, myten, legenden. I know you're just a dawn away. I keep thinking about that big sky I've seen so many times before, but it's something else to. Nu är vi på väg upp till Borås för att käka lunch med Henrik och Rakel som ni har sett att vi har rest runt med i Spanien. Så det ska bli fantastiskt mysigt innan vi fortsätter därifrån upp till Gelleråsen. Men jag tänkte på det är rätt sjukt. Alltså klockan är 11, det är 28,5 grad ute. Och jag menar, så här varmt har vi inte haft det hela våran Europatur. Så det ska ju, att det ska behövas att man ska komma till Sverige för att slippa frysa liksom, det är ändå helt sjukt. Några timmar kvar, sen är vi i Borås. Jag har farthållaren på här och tuffar vidare. Såklart vi ska till Brödernas, det är liksom vår grej. Hur många gånger har vi inte käkat Brödernas i Marbella? Liksom reunion här. Like good old times, hörni. Wow. Har ni Wow. inte förstått varför vi alltid har åkt på Brödernas tidigare? Då behöver man gå till Brödernas. Det här ser ju som en sån här reklambild. Alltså. Och nu har vi äntligen kommit fram. Gelleråsen. Vilket jävla bra väder. Det är dåligt väder, stora blickar. Andreas, tycker du Andreas är gnällig? Det är skönt när han heter samma sak. Jag känner ingen gnälligare person. Hallå! Andreas, han är med och arrangerar det här. Ja, sist vi såg er var ju i Mijas. I Spanien. Kolla hunden. Robert kom ju ner igår så han har ju sovit hos mig. Så du har ju sovit hos dig själv idag. Jag har sovit hos mig själv. Det var tomt. Första gången på, jag vet inte hur länge. Det är bra att du börjar vänja dig nu. Vi ska ju ändå sova ifrån varandra ett tag när du står i Stockholm. Exakt. Tänkte det. Ja, nu har ni fått kaffe och frukost, boys. Är ni taggade? Vi är jättetaggade. Banan verkar relativt torr. Så alltså ger det typ en timme eller 2 så är det helt torrt. Ja, det ska bli kul att se. Skål! Nu racear vi. God morgon!
Så medan boysen är ute och kör så har jag fixat lunch. Nu har de ätit. De får kaffe där borta. Och nu medan de kör resten av eftermiddagen så tänkte jag att jag skulle sätta mig och planera vart vi ska i nästa sväng med hjälp av Biker. För det är nämligen så att jag om några dagar kommer att plocka upp min hund. Och då vill jag åka runt till lite olika ställen runt om Stockholmsområdet, men sen även när vi ska uppåt mot Norrland. Och då behöver jag filtrera på vart man kan åka med hund och vilka platser man ska se då. Så det är vad jag ska göra nu. Så jag tänkte att jag ska fixa lite kaffe och sen ska jag sätta mig och göra en sån planering. Jag tänkte att jag skulle ta med mig helt enkelt. Det här är så bra för att veta. Nu var det inte ens, nu glömde jag filtrera bort restauranger, för det var inte restauranger som var det aktuella för mig, för jag äter oftast i Värnen. Men det är otroligt många restauranger som faktiskt har hund. Vissa ställen som jag inte visste att man får hund på är faktiskt med här. Så att otroligt kul. Så ska ni ut och äta med hund, så varm rekommendation. Riktigt, riktigt bra. Då vill jag ju åka överallt. Vi åker dit och så åker vi dit. Och sen kör vi upp till norr helt enkelt. Tack Biker! Gud vad trevligt, de har massa nya ställen att titta på.